31 eller 31,54, en funktion är definierad i intervallet. X är från och med 0 till och med 4. Vi vet att f av 0, okay, f av 0 är lika med 3. Och att f prim x är lika med 2 i hela intervallet. Bestäm funktionens största värde. Jaha, okej. Okay. F' x är lika med 2 hela tiden. Alltså y är lika med 2. Y' är lika med 2. Det betyder k är lika med 2. Hela intervallet. Det betyder att vi har en linjär ekvation. Y är lika med kx plus m. Så om vi har den här punkten då, 0 och 3, så har vi 3 är lika med k är 2 och sen 0 plus m. Det måste vara m är lika med 3. Mm. Så har vi i är lika med 2x plus 3. Nu ska vi testa när jag ska vi inte använda i. Jag ska skriva f av x. Var är min? Aj, förlåt. Här är jag. Jag ser inte min. F av x. Så. Ser inte min penna ibland. Så jag ska testa när f av 0. Och det är 3 redan. F av 2 är lika med 2 redan. Så finns det där också. Nej. Aha. F av 4 då. Så f av 4. F av 4. Så har vi 2 gånger 4, 8. Det är 11. Nu ska vi räkna nu. Bestäm funktionens största värde. Största värde. Värde. Är 11 när x är lika med 4. Det är ju en linjär funktion. Så den går upp hela tiden.